Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen och ett nytt avsnitt av just KZ3. Stabil buss. Där vi ska ta ett nytt uppdrag, tänkte jag. Men först ska vi skicka upp den här bussen på taket. Varför? Jo, för att du kan. Tjoff! Hjulen på bussen, de går runt, runt. Kom igen, det är så nära! Och... hej! Kom igen då! Ah, ja, det gick sådär. Otroligt stabil är den i alla fall. Det tyckte du. Så. Kan ni kramas lite. Så. uppdrag var det. Typ där någonstans. Typ 50 meter dit. Fel knapp. Vända den där rätt, tror jag. Om det är möjligt. Men. This should do it. Så. Hjälpte vi till lite. Så snäll är jag. Ursäkta, kom inte hit nu. Sprängs. I probably should stop doing that. It's gonna go any second. Jag har en annan som gick sönder. Ah, ja. Så kan det gå. Jaha. Är du Mario eller? Jajamän. Oh, good man. Thank you. I didn't even go to school for this, believe it or not. Huh? Look at the hips. Look at the hips. What are you doing? I'm hiding in plain sight. You like? Try popping more and locking less. Okay. Got a military vehicles around. I think I'll borrow one. You ready? You want me to come? It wouldn't be Frigo and etc. without Mario Frigo. Yeah. Still a military vehicle. Something armored, maybe. But not a plane or helicopter. I'm still woozy from all the hip shake. That's it, yeah. Hey, and no tanks. I'm somewhat claustrophobic. Ja, men okej, en jeep alltså. Inga problem. Jag fixar. Inga problem. Mycket bra. Oj, vad hände där? Det där var inte mitt fel. Det stod ju nyss en jeep här bak, liksom. Här ska det vara något. 19 meter ditåt. Nej, ett litet... liten collectible. Hej, toaletten. Där har vi ett militär vehicle, va? Yes, box. Plopp. Hörru, Mario. Reach the defector. Oh, I like this ride. I come for the armor plating, but I stay for the comfort of the faux leather seating. Där borta, okej. Ja, det står jag på vägen vart jag ska till och med. Vem, vem, vem? Ursäkta, inte stå i vägen. Hey. Oj, ni såg mig. My intention to defect has been discovered. I require a security detail. Transmitting location now. Ja, ja. Dima said this guy is valuable. Let's not let him die. Whoopsie popsie. You know why he's defecting? No one likes working for Di Ravello. Di Ravello. Dima says she promised him $5 American dollars. Oh, hey.
Whoops! Sorry! Ja, Mario, du fixar det här, va? Så, det var inte så svårt. Kom nu, tjockis. Jag är Dr. Zeno Antiflair av The Rebellos Bavarian Corps. I must reach the armed resistance. It is my intention to defect. Are you my security detail? Yes. Security detail. I am Rico Rodriguez. This is Mario Frigo. On the... Mario, take the car. Zeno, can you fly a helicopter? If I must. Good. That will give them two targets to shoot. Targets? Okej. Vad ska jag göra nu? Ska jag skydda båda de här trattarna? Vart är helikopterjäveln där? My associate I promised you would facilitate my escape to the United States. I require a standalone home in an affluent. Gud vad du är ryckig i flyget. You don't die. Vem är det som kör den bilen? So Doc, you're a scientist, huh? What do you study? Woi! Är det? Trattis. Ja, det kan jag faktiskt. Aj, aj, aj. Nu börjar jag ta jättestryk här. Kan vi hacka samman nu? Oj, nu råkar jag... Hörru, stå still! Tack. Dickeri, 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 hackeri, hackeri, hack. Thank you. But watch out for more SAM sites. Aj. Let's go. Ja, ah, titta där. Don't worry, Doc. I'm on the job. Enrico's here too. Så, kör Mario! Och boom! Otur för dig! Boom! Chickalack! Chickalack! Där är Sam! Aj! Hacky, hacky, hacky.
Ni bara bryr er inte. Aj, jädra, ni bryr er. Hacka, sta, hacka, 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 tackar. Ah, jo. Men det är inte mitt fel att du kör som ett jävla tratthår. Jag litar inte på dig. Oh. Otur. Aj. Satan, apropå utur. Vad är det som skjuter? Aj, skunkar. Bort med dig. Aj, satan. Mario! Mario, Mario, Mario. Kom hit. Och du aktar dig från Mario. Tjoff. Vad gör du nu då? Nej, det där kan du gå om. Fan, vi var precis framme, lovar jag. Fan, jävlar, fan. Mario died. Surf Sabrico, eh? Kan jag få ta maskinen, tack? Thank you. Fill him with lead, Rico. Ja, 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 ja. Sensen på det här är ju katastrof. Wow. Boom, shakalake. Det är inte så svårt. Kom nu, Freddy Krueger. I was made very specific promises. Assurances of wealth and land. We can take you back to General Di Ravello if you want. Jima, you detestable harpy. You tricked me again. Oh no. Oh no. Boom shakalak. Ja tack. Då åker vi vidare. Vi lånar den här. Om den är hel. Ah. Okej. Hallå. He had some choice words for you. Not very personable of him. I'll meet you at the base, Dima. All about that base, about that base. Nu kör jag som ett tratthål, det är tydligt det. Huvudsaken är att man kommer framåt. Ja.
Ganska behändigt att det redan har varit här. Det här var pain in the ass att ta över. Missile cowboy. Okej. Ja, nu tryckte jag ju fel. Och hopp. Sorry. The Kimod Grease Paper Shoot. Okej, okay, right okay, där sprängdes något. Där sprängs något. Watch your head. Come on, come on, come on, come on. Intend to red transmitter. Destroy it. I am almost done. What? Batarian bands in service of a madman. Hey, you may have to make a hasty retreat. Stay here. Guard the chopper. Ah, wise. Very wise. You might be Egyptian. Rodriguez? Ah, maybe not. Come on. Vad dillar honom? I know I told you this before. It's very troubling. He promised me everything. Unlimited funding, potential for groundbreaking discoveries. It impaired my judgment. I know I called. I did not stop to ask if I should. I gave him everything, Rico. Everything. The keys to the kingdom. Bavarian could kill billions. Billions. And I would be responsible for each and every death. Vi ordnar det. Inga problem. Fokusera. Fine. Uh-oh. Mario, are you seeing this? General Di Ravello is pissed. Is this because of Zeno? Doesn't matter. We're ready for this. Start preparations for the counterattack. I'll be back, Dima. You stay here. Okay. Okay. Jag sa okej, okej. Vad händer nu? Vad ska jag göra? Jaha, nu är det inte ett enda plan här. Okej. Okay. Det är lite tråkigt. Och hej. Jag hade hoppats på massa action. Det blev det inte. Det blir ingen action. Vi ankommer strax om 500 meter. Ba-ba-ba-bang! Och... hej! Oho! Hejsan! Hackade hack hack! Hack hack hack! Hack hack hack! Hackade hack! Okej, transmitter's coming up. Ja, ja. Nej, men du! Kan du sluta tratta? Så, thank you. Transmitter's gone. Deactivate the missile, Dima. Dima. Working. I need time. Gör det, ja. Cutscene! Och nu kommer massa plan igen. Okej. Okay. Det ser jag. She will direct you to the worst fighting. At this waypoint, Rico, the entire region is at war. Don't sound so excited. I'm not excited, just concerned. If we lose too many rebels, we'll lose the war. Just join in any fighting you see, Rico. Det är jobbet. Lose the rebels, lose the war. Got it. Got it. Ja, vart är du då, Tratt? Send me the coordinates for the heaviest fighting. I'll see what I can do. Rico, we need help in Babica. Det säger jag. Vilka är vilka nu då? Du är dum. Så, varsågod. Babica. Where do we have that Babica? Norrut, ditåt.
Hörru, helikopter, jag behöver dig. Sorry. Det är en prioriteringsfråga. Wow. Aj, aj, mayday, mayday, mayday. Du klarar det, varsin. Bra. Hoppsan. Ursäkta mig. Varsågod. Aj, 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 aj. Hej, hej. Aj, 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 aj. Det var inte så svårt. Ja. Yes, box. I fix. Hey, amigo. I'm hearing rumors about a Bavarian missile. That would be quite a prize for the agency. I'm a little busy, Sheldon. Inte jag förstört den här. Well, excuse me for pointing out the obvious. Varsågod. Dit ska vi. Har vi en helikopter här någonstans? Nej, men vi har en jättestor boll som brinner. Wow. Och hej. Hej. Plask, plusk, ploff. Tut, tut. Aj! Ursäkta mig. Eld i hålet. Inga problem. Kan vi få låna den här? Hej, hej. Hej då. Var det någon kvar? Där flög du. Och... Ploff! Eld i hålet. Ni ska inte stå så nära då, vet ni. Det kan vara farligt. Jaha. Jaha.
Kom igen nu! Jag vill inte tappa momentum, jag fick ju så mycket trevligt action där. Kom igen! Yeah! There must be fail-safes in the missile. Trying to bypass. Dima, I'm sorry about earlier. But bypassing security protocols... Zeno's code's locked out? Diravello must have known he could not be trusted. Not good. Okay. Launch? Launch? Really? No. No, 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 this is not happening. This is impossible. Dima? Launch? Very likely. Now inevitable. Time for heroic gesture? Okay. Oh, but heroic gestures are my specialty. Vart kom missilen ifrån då? Reach the missile. 900 meter. Ja, inga problem. Hörru, miss the missile. Det där vill jag göra själv. Boom shakalak. Fuck you, missile! Dionysus Bildsi. Okej. Okay. Någon typ av grenade launcher. Launcher. Ja, jag får tacka så mycket för att ni har tittat. Vi ses i nästa avsnitt. Då får vi se vad som händer då. Hur mycket har jag tagit av den här kartan? Ja, en del. Jag har ju en del av spelet kvar, om vi säger så. Oj, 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 oj. Ja, tack så mycket för att ni har tittat. Hej, hej!